Jag heter Stefan Tönners, kommer från Järvsö i Hälsingland, Lillbabs. Flyttade till USA för över 30 år sedan, gick pilotutbildning, är pilot för Delta i USA. Men jag älskar Sverige. Dottern flyttade precis till Uppsala, så har vi hus i Uppsala, så vi åker hit på sommaren. Och där är min fru Laura, från Showy Face. Men vi älskar Sverige, så nu är vi här på sommaren. Jag heter Ulf Hansson, spelar vid Jönköpings Tennisklubb. Har spelat en 3-4 SM. Mest för att det är roligt, inte för att jag är så himla bra. Men det är en fantastisk tillställning att få vara med på. Och du har varit med några år till? Jag tävlar i friidrotts SM. Sprang 800-1500 för Tureberg i många år. Så att det här är mitt sätt att komma tillbaka till SM i en annan sport. Det är fantastiskt. Men det är inte första gången du är med här? Sjätte året. Sjätte året. Jag bor i ett stort område i Atlanta. Med 3000 hem. Vi har 25 tennisbanor. Så vi spelar varje dag. Så det finns inga inomhusbanor. Och i Atlanta så finns det 85 000 medlemmar i Atlantas förening. Varje bostadsområde har en pool och tennisbanor. Så sen har de ett handicapsystem. Så det blir precis som fotboll i USA, att det blir vi mot dem. Och så åker man runt på alla bostadsområdena och så spelar man tennis. Det är tyvärr inte speciellt mycket. Jag står 26-28 timmar på banan med andra. Så tyvärr så är inte min egen tennis speciellt prioriterad. Men det är också ett sätt att komma igång och spela lite, att anmäla sig just till SM. Då måste jag sätta fart på kroppen. Och då blir det liksom hela dagen, det blir barbecue, det blir gott dricka och sen spelar du hela dagen. Tog ett set från dubbelmästarna i fjol. Snyggt. Ja. Uffe, hur ser ditt facit ut här? Nej, inget vidare, men jag har fantastiskt mycket glädje. Ja, det är fantastiskt. Det är som är det bästa. Jag är med för att jag tycker det är fantastiskt roligt att få vara med och delta. Så att, ja. Men ni har tävlat mycket för såklart. Är det så att den här tävlingsnerven kommer tillbaka? Alltså att adrenalinet... Jag älskar det här med tävling och adrenalin. Är man tennisförälder så rekommenderar jag att vara med och tävla. Då förstår man varför barnen helt plötsligt inte kan spela tennis. Man råkar ut för precis samma sak som vuxen. Han vet hur man ska göra, men det är svårt att göra. Ja, det är så.